Samma ljud eller? Ja, exakt samma. För det här, ta den här då. Fan. Det är för att vi har grillat 50. Ja, gubben. det är något spökljud för att vi har... Nej! Så käka. Ska jag grilla han? Ska vi grilla här? Ta cancel. Så sent. Jaha, det är tydligt för att man äter djurmusik. Är det Jansson eller skojar du bara? Han är ju sjuk igen. Vi ska fixa för tidernas brasa här. Ja, jag är så hungrig. Det där är Hålla det. kommer ihåg Pontus farfar. Just då. Farfar. Din temperatur är 36,8 trigger. Om det behöver ingen mer. Ja, det är ju meg inom temp. Alltså, you bastard. Well, that will certainly backfire on you. Vi som hade gjort ordning, brorsan hade varit fixa ved till... Men kolla varför. Ja, jag är ledsen alltså, men den bara slank Den ner. såg så smarrig ut. Oemotståndlig. Cricoon had measured my temperature. Det känns... I feel raped.